Hej, hej allihopa, jag tänkte bara precis visa, jag har precis fått hem min nya telefon från Swappy. Här ser ni, den är som helt, jag beställde en ny skick. Ni ser ju, det, alltså det ser, man ser ju inte, liksom inte ens att den är använd. Här, skitfint skal, så här. En liten repa, men det syns ju nästan inte ens. Det är bara en liten repa liksom här. Ni ser ju, det är liksom helt ny. Här, kameran, perfekt. Funkar jättebra, batteriet som nytt. Och allting. Så ni ser ju, den är jättebra. Rekommenderas verkligen. Så tycker verkligen att ni ska beställa från Swappy för att ni får en helt nytt skick och den ser mycket billigare och så. Den ser ju inte så använd ut.